Hej allihopa! Välkommen till en ny mukbang-video. Idag äter vi någon kycklinggryta med bulgur. Upp med tangen. För de tyckte ju inte att du visade maten igår. Där får du ha den. Och så slutar du leka med mobilen. Nej, jag skulle läsa kommentarer för att vi sa att vi skulle ställa frågor. Aha, okej då. Så för jag visste varför jag skulle gå in på din video. Du gör mer saker än äta varje gång. Din lilla unge. Vi ber om ursäkt om videon blev sen igår. Ja, verkligen. Upp med targen. De vill ju se, de vill inte se dig stoppa mat i munnen, de vill se hela targen. Och varför vi inte kan sitta där nere vid bordet just nu, det är för att det är så mycket grejer där och lite trångt och jävligt. Så det är därför vi sitter här. Det här är 10 av 10. Ja, det här var gott. Trevlig vlogg. När åker du till Spanien? Ja, vi skulle åka vecka 48, men det blir uppskjutet eftersom att det har hänt lite grejer kring min syster som gör att hon måste jobba och grejer. Kaos på jobbet helt enkelt, så det där får vi flytta till och vi vet inte till när, men vi kommer flytta på biljetterna till ett annat tillfälle. Och det förstår jag, vi kan inte göra så mycket åt det. Jobb är ju ändå viktigt för att klara sig här i livet. Så att, ja, så får det bli. Bra att ni hjälper åt, alltså att ni hjälps åt. Bra att ni hjälps åt, ja. Ja, visst. Tycker jag också. För just nu så känner jag liksom att jag kommer inte hinna med allting. Och David ville hjälpa mamma. Så. Jag gillar inte burger. Men det där gick bra, va? Ja. Jag letar efter kommentarer. Det är Hello Fresh det här förresten. Och sen, så jäkla god mat. Alltså, två personer skrev ett rött hjärta till. Och så skrev någon Maria och David och sen hände i hjärtan. Och vet du, tillbaka till dig. Vi skickar tillbaka befordrar den kommentaren till dig. Ja. Nej, vänta. Så jag rätt nu? Vidarebefordrar. Va? Vidarebefordrar. Nej, tillbaka befordra kommentar. Ja, jag skiter samma ät nu. Blam. Krille. Har du lust att gå ner och blanda i den där stora grejen jordgubbssaft? Så du är jättegullig. Vad är din... Ska du göra det själv om du inte satt och mukbangar här nu? Mukbang. Vi har en svar på den här frågan till 40 gånger. Eller mycket mer eller mindre. Får jag gissa? Vad vi tycker om för mat? Ja. Nej. Så här, vad är din favoritmat Maria och David? Älskar er, jag och min vän är ert största fan. Hjärta, hjärta, hjärta. Om ni vill säga vårt namn, men det säger vi snart efter kommentaren. Hjärta, hjärta, hjärta. Och namnen är Max och Liam. Max och Liam! Nej, fan, det där passar bra ihop. Max och Liam. Ja. Kolla. Wow. Den flaterna av värmen. Ja. Wow. Ja, men hej Max, Max och Liam. Vi tycker om er också. Och min favoritmat är spaghetti och köttfärssås. Jag älskar det. Och David? Kyckling och ris, va? Jo, jag svårt fan inte. Ja, kyckling och ris brukar du säga. Ja, men nu vet jag inte. Du vet inte längre. Nej. Ja, så kan det vara. Men, vi kan säga fortfarande kyckling och ris. För så fort man säger kyckling så blir hans ögon lika stora som äggbollar liksom.
Oh shit. Jag älskar också att kolla på julkalendern. Jag tycker att det verkar jättebra i år, hjärta. Så stämningsfullt, hjärta. Mm. Ja. Det är också. Mm. Jag tycker också om den. Men om man tittar på Trolletid som var när gör man den? Det är 1979. Den är ju... Den är mysig. Mm-mm. Men det är bara att du inte har sett den. Men herregud. Alltså bara kolla på den där lilla fjutten på riktigt. Ni undrar, vad är det här för julkalender? Nedvärderar du min julkalender som jag har tittat på när jag var liten? Nej. Jo, du gjorde just det. Trolletider, den är gullig. Då säger vi det. Ja, vi säger det, men du tycker ju inte det egentligen. Du sitter ju här och nedvärderar mig och min kalender. Nej. På min årtal, 1979. Jag var 8 år då. Nej, men var du? Ja, och jag tycker den var bra. Jag tycker fortfarande den är bra, fast man ser att... Alltså, teknik och sånt har ju förbättrats med åren, absolut. Men den var ändå bra. Den är gullig. Det är tomtar och troll och älver och... Men det är... Häxor och... Det är ju år med. Ja, men inte på det sättet som det var då. Men snälla någon. Du, nu är du tyst och stoppar in i mat i munnen, unge. Nedvärdera inte min... Nej, så skulle jag aldrig göra. Jag tycker om den. Så skulle jag aldrig göra, mamma. Ta det lugnt. Du gjorde ju det. Gjorde jag inte. Eller gjorde det? Ja, gud. Hej. Fick mellan tänderna. Kolla ni vad jag håller på med. Jag håller på och bakar kola. För jag ska öppna på min loppis i helgen. Den håller på att kallna lite så att jag kan... Och sen håller jag på att baka julbröd, limpor, jullimpor. Vet du, jag avskyr med julkalender. Mm. Nej. Varje gång när det händer något spännande, då avslutar de prick. Ja, men det är ju det som är meningen. Och jag stör mig sönder på dem. Men sluta för fan. Ja, de slutar precis när det spännande ska hända. Mm. Ja. Ah, ja. Mm. Men det är ofta så, tyvärr. Och de är fan... Oj, förlåt. Alltså, jag svär igen. Alltså, jag har inget bättre liv än att svära. Nej, jag har kommit på det. Men sluta med det nu. Inge. Jag svär också ibland, men inte mer än det. Det tror jag inte att jag gör. Men gud, kolla. Jävla klantar sen. Nu svärde du. Mm. Klant. Ja, jag sa klantar sig för att jag var ett klantar sig. Jag sa till mig själv, jag sa inte det till någon annan. Nej. Nej, men jag tycker att de är mesar på ett sätt. Gör längre julkalendrar. Men det har alltid varit kalender på med kort kvart ungefär. Men gör 20 minuter max. En halvtimme varje gång, det skulle vara bättre. Men mamma, en halvtimme, ja. Vet du hur länge de spelar in? Nu spelar jag om. En halvtimme skulle vara bättre. Då har man att se en kvart, vad är det liksom? Ja. Sluta nedvärdera allt jag säger! Nej, det gör jag inte. Ja, ditt sätt att gissa hörde jag bara... Om jag gör det... Sådär. Okej, om jag gör det så ber jag om ursäkt till mig offentligt. Kolla, jag hatar den här. Så har jag bett om ursäkt offentligt. Ja, ah, trevligt. Och jag fick bort den. Bullgummi mellan tänderna. Mm. Den var irriterande. Ah, jag har ont träningsverk i axeln. Det här är nu 2 december som den här videon ska släppas. Ja. Och så kommer 3. Under hela december så ska vi släppa en mukbang varje dag. Och vad tycker ni om den nya kalendern då, om ni tittar? Nej. Alltså jag kommer väl aldrig växa ur det. Nej. Jag kommer väl aldrig växa ur det där med kalendern, för jag sitter varje år och tittar på kalendern. Oavsett om det är dåliga eller inte, men då kan jag värdesätta julkalendernas, vad jag tycker om dem. Ja, nej. Gillar ni titta på Kalle Anka på jul? Nej, det gör inte jag. Ja, det gjorde jag alltid när jag var liten. Kalle Anka och alla grejer. Vet du, när du var liten måste inte jag göra när du
när du äldre. Det ska du göra. Jag håller på att försöka föra över min tradition här. Men Kalle Anka är inte roligt. Ja, men det är inte bara Kalle Anka. Ja, just jag älskar den här killen som ska dricka varje gång när man går runt för bordet. Alltså blir jag så full att han alltid går till... Ja, du tänker på nyårsafton. Ja, jag älskar den där. Grevinnan och betjänten. Ja, jag tycker ja, det är skit. Den tittar vi också på varje år. Sen brukar jag titta på Ivanhoe. Men det är ingenting för dig, för du gillar ju ingenting. Du bara sitter där och bölar på allt. Nej. Alla traditionella saker. Mm. Vet ni vad? Nej. Jag tror inte att den traditionella delen som vi som vuxna har gått igenom... Dagens ungdomar vill inte gå igenom dem. Han tycker det bara är töntigt att kolla på honom. Nej, jag har inte sagt att han det... tycker det är töntigt. Nej, det har jag inte sagt. Nej, men det du utstrålar om att du nej, tycker det är töntigt. Jag har inte sagt nej. Nej. Jo, nu får du skärpa dig. Nu får du skärpa dig. Ska du sätta dig och titta på Kalle Anka då? Ja, det kan jag göra. Men du tycker inte om det, så du kommer sitta med mobilen. Nej, jag kan. Vet ni om en sak? Vi ska spela in en live på julafton. Så ska vi, yes! så ska ni få vara med när vi sitter och tittar på Kalle Anka hela tiden. Så ska ni få se hur mycket han tittar på den här Kalle Anka. Vad tycker ni? Ska vi göra det? Ha live på julafton? Ja. Under hela våran... Jag förstår tyvärr inte. Nej, men det var ju jäkla synd då för dig. Du kom åt den! Och just det, jag köpte Disney Plus. Och vi måste kolla på den här. Ja, lilla sjöjungfru. Det är också barn. Det är också barngrej. Det var ju... Och då går det bra att titta. Men inte på Kalle Anka. Nej, den där är ny. Skit vad jag i. Vem tittar på den här... 2 timmar och 20 minuter håller på. Den nya lilla sjöjungfrun. Men det är ju film, det är ju tecknad. Nej. Ja, det där är riktigt... Sjöjungfrun Ariel längtar efter ett liv på landet. Och ger sig ut på resa för att finna sig själv. Och vet du, om folk säger det där är tönt. Okej, jag skiter. Jag visst titta på den. Men Kalle Anka och tradition. Nej, det tycker jag inte. Vad ska du göra då imorgon? Ska du... Ja, ska vi... Vill ni att vi ska lajva våran loppis? Nej. Nej, okej då. Men i alla fall... Det är många som kanske inte vill vara med på YouTube, mamma. Nej, men vi kan filma stunderna med oss, inte med nej. Dem. Nej. Ni? Nej. Skitigt. Vänta. Men då ska du inte behöva visa exakt allt. Nej. Men bara på oss då? Ja, och det som är i ladan kan man göra. Men inte utanför? Nej. Bara i ladan? Ja. Ja, då kan vi köra en livestream. Då kan vi köra en liten live en liten, på 5-10 minuter. Och vet du, då kan du bjuda in mig så att jag gör live med dig. Kan man göra det så här då? Ja, kolla. Nu kanske det tar för lång tid, men här. Livestream. Jag kan ju inte sånt där. Jag bara gör det jag kan. Blöt. Nej, ge mig din telefon. Vad sa du precis? Va? Vad sa du precis? Inga. Ge mig din telefon. Vad sa du precis? Ge mig din telefon. Vad är min telefon då? Jag vet inte. Jag vet inte vad den är. Ah, ja, men skit i samma. Låt det vara så tar vi det sen istället. Ja, ah, men hur som helst. Ska vi göra en... vad tycker ni? Ska vi göra en live på... Men om vi gör live på julafton och imorgon så behöver vi släppa... Behöver inte vi... Jo, vi släpper ändå en mukbang då. Nej, men vi behöver inte släppa mukbang om vi har en... Jo. En vlogg, eller vad man ska säga. Jo, om vi gör live... Ja, vi får se. Vi får se hur vi gör. Ja. Men hur som helst, jag hoppas att ni har haft en trevlig stund med oss. Länkarna i beskrivningen. Och tummen upp. Och prenumerera. Och det närmare till min fall. Ja, precis. Så vad heter det? Ses vi i nästa video. Glöm absolut inte bort att kärlek övervinner allt. Exakt. Och att vi älskar er. Exakt. Ni får ha det bra så ses vi snart. Exakt. Hej då. Aj! Du spelar inte av.